Ja, hej, mitt namn är Jan Borg. Jag är trafikskolechef, utbildningsledare och ägare av Haga Trafikskola i Norrköping. Vi är en av Östergötlands största trafikskolor och vi har två skolor i Norrköping, Kungsgatan 7 och Nygatan 79. Vill du ha körkort så kan du vända dig med förtroende till oss. Vi ställer verkligen upp för dig som elev och vår service och kvalitet på utbildning anser jag är oslagbar. Vi har framförallt specialiserat oss väldigt mycket på intensiv utbildning där vi har elever från hela landet. I övrigt har vi planerad utbildning och vanlig utbildning. Och vi kan utbilda på en mängd olika språk, svenska, engelska, bosniska, serbiska, kroatiska, arabiska och grekiska.